Ni är lite vakna idag i alla fall. Ups. Du springer ut ur bild. Du är för ung för att komma ihåg den. Var ju såna inte dolda kameran, utan det var kameraklipp som privata. Ja. Och så stod mannen på bryggan och tanten, eller om det var tvärtom, var i sjön och badade och simmade. Ja. Och så står tanten ungefär så här: nej, nej, du simmar ut ur bild. Ja. Det var så där, den blev ju ganska legendarisk. Vem dödar Pelefant? Är det rygg? Nej, vem är det? Vänsterörat. Vänsterörat var det. Dödar Pelefant. Doink. Nu blir snart högerörat förbannad. Tjejerna har inte varit här nere. Jag hade vänsterörat med mig ner igår när Ann-Katrin var här. Ja. Men de andra har nog bara varit i tv-rummet.